Ja, då rullar ljudet och kamerorna. Så när ni känner er redo så gasar vi bara. Okej. Okay. Är looking for a sign, it's always the same road that I leave behind. Another love is lost, another friendship gone to waste. Yet I try to be cool about it, yes I try to stay the same. Well, living is pretty easy, though I ain't got no job. I am pondering and wondering what keeps telling me to try. Cause I'm burnt out and tired, and my heart is full of doubt. It's my blues and my Bible to keep walking the line. As I open up the window and I'm looking for the day when I can let myself go and just feel okay. Yes, to find myself a purpose, to get on my feet, and then yes, I'm gonna try to make it just because I can. Cause this world is big and lonesome, this world is full of sin. A paradise is a paradox when you know you can win. Cause when you're at the bottom, the low is hard to fathom. And when you're at the top, you just want to get further up. It's my blues and my Bible. Always this vivid image just keeps coming back to me. Makes me dream for a moment, and that's where it all begins. Yeah, that's when I'm truly happy, yeah, that's when I start to sing. Oh, it's my blues and my Bible. I'm asking for too much to give a little love, that human touch, to share the strain, to understand the pain
I don't know your name, but I think it's all the same. 'Cause we can go the distance for each other and burn like embers in the night. 'Cause we can stand side by side, 'cause we are burning bright. Hold on tight, don't let it fade, 'cause we are fire. About this world sometimes, all the wrong and rights, all the bloody lies. There ain't no reason to give up today. No, we can change our fate, we can play the game. 'Cause we can go the distance for each other and burn like embers in the night. Side by side, 'cause we are burning bright. Hold on tight, don't let it fade, 'cause we are fireflies. Yes, we are fire. Thank you.
I detta avsnitt så får vi lyssna till musikern och låtskrivaren Björn Tengman. Jag läser, Björn Tengman är 29 år och född och uppvuxen i Lerdala. Hej och välkommen Björn. Tack så mycket. Det är alltid så när man sitter i en sån här liten fåtölj med förmodligen lite tittare här, så vill de veta lite om din bakgrund och din uppväxt. Ja. Har du lust att berätta lite om den? Ja, jag kan försöka sammanfatta något kort. Jag kommer från Lerdala utanför Skövde och born and raised. Typ. Vart? Ja. Jag har gjort lite research här och jag vet att du har haft en familj som några har musicerat. Tror du att det liksom ditt musicerande, kom du i kontakt med det via dina... Absolut. Morsan spelar och hennes familj har ganska mycket musik i sig. På olika plan, metal och blues. Och morfar spelar dragspel. Det som jag tänker på också det är att Lerdala, Timmersdala, om vi nu... Ni kanske är bittra fiender, eller? Ja, det finns viss rivalitet, men det är bara gött. Det finns ju en hel del musiker som kommer, eller kanske har flyttat därifrån då, men vi säger Tim Sköld och Lennart Sköld, hans farsa. Mm. Han var ju dansbandsmusiker. Tim spelar ju med kör ju solo nu, men har spelat med Marilyn Manson och Shotgun Messiah och med mera. Du har Browsing Collection. Jajamän. Oskar Kempe, Never Store. Yes. Du har Sara Hjellström. Jajamän. Vet inte, vet du några mer? Det finns mycket musiker. Det ligger något i vattnet, säger de, men det är ute. Kanske inte just i mitt fall, men vet jag inte. Men min kompanjon som spelar piano, Marcus Helmner, är sjukt duktig. Han har också musik i familjen. Och, han heter inte Marcus Helmner, va? Helmner. Helmner. Så ni har alltså en Marcus Helmner och en Marcus Helmner. Det är korrekt. Oj, det är många som har... gjort samma misstag som mig, va? Säkert. Och blanda ihop. Ja. Ja. Ni har haft en hel del festivaler där ute. Jag har ju själv besökt några och själv spelat någon gång. Geggan. Körde 2 år. Rock and roll. Graveyard och Arthur Brown. Den här 60-talshjälten. Den första skräckrockaren. Har Backstage Festival på Kontrabacken hemma hos en privatperson, en gammal teckningslärare. Okej. Mad Music Festival hade vi på Gröna Lund. Jag har inte fått vara med på några. Den har jag spelat på en gång. Och sen har jag även spelat på Skärvstock. Det är fint. Ni har haft många kända artister i Gröna Lund. Ja, det vet jag lite om. Festfolket som sedermera blev ABBA 1973. Dancing Queen och grejerna. Sven Ingvars. Bra Monica skit. Zetterlund. Gött. Ove Törnqvist. Eva Eastwood. Och Sean Banan. Oj. Hur kommer du i kontakt med musiken? Det började väl ganska tidigt. Jag gillade att typ dansa och grejer. Och vara med i talangjakter och sånt nu på tidigt i åldern. Och sen så fick jag langitarr när jag var 10-12 eller någonting. Och så började jag lira lite. Du har hållit på ganska länge alltså. Ja, det blir 20 år snart. Och ser man på det du har givit ut så har du varit väldigt produktiv. Ja. Skrivit många låtar. Kan du berätta något om liksom dina musikaliska uttryck? Jag tycker det är en intressant fråga, men svårt. Ja. Det förändras ju dagligen nästan liksom vad man... Om man tycker det är bra eller dåligt liksom med musik på något sätt. Jag försöker fånga de få stunderna av kreativitet som kommer liksom, de glimtarna.
om man sitter och skriver liksom, men annars så... Du berättade innan programmet här att du kasserar en del. Ja, det mesta. Ja. Det är bara att plöja. Ja. Spara på grejer och... Ja. Lägga undan dem ett tag lite, och precis, kanske plocka upp dem igen. Ja. Jag känner igen det också. Ja. Sen är det en liten, kanske, jag vet inte, men det är något jag hör. Du har en liten sorgsen blå ton i ditt uttryck. Är det något som någon mer har sagt till dig? Eller någonting som kom? Det är klart att det kommer ur dig, men det är ju någonting som jag hör i din... Jag tycker väl att det kan stämma ibland och ibland inte. Jag försöker... Det är en viss illusion med att man måste må dåligt för att skriva bra musik. Nu vet inte jag om jag gör det, får andra avgöra, men vad de tycker. Men att man kan skriva goda grejer när man mår gött också. Jag tror mycket, det kanske är en myt, mycket av det, men jag tror att många, det är klart att kan man sätta sig in i texten och förmedla texten, så kommer det ju ur en på något vis, tror jag. Så ja, det är det som är närmast egentligen, de tuffa känslorna kanske är lättast att förmedla på ett plan. Liksom. Det är svårare att förmedla en glad låt på samma sätt, skulle jag säga. I alla fall. Hur ser din låtuppbyggnad? Eller dur eller moll? Eller Jag är ganska square i mitt skrivande, skulle jag säga. Ja. Det är liksom två vers, refräng. Ja. Ofta, jag vet inte, det är simpelt och jag gillar väl det. Ja, short and simple. Ja. Ja. Du har en väldig variation i dina låtar också när jag har lyssnat på dem. Det drar lite åt olika håll, va? Ja. Det finns lite blues i det, finns country, det finns lite folkton, eller liksom inte svensk folk, utan kul är det. För mig känns det ganska på något sätt lite enformigt, för allt är ju någon slags liksom avbild av någonting man håller på med liksom. Ja. Av sig själv. Det är ju en spegelseende på något sätt att man... Ja, jag tror kanske bara jag som är lite introspektiv i mitt skrivande ibland. Ja. Att det är egoismen liksom. Det är jag liksom det handlar om. Ja. Det kan vara ganska tråkigt att höra om. Jag skulle önska att jag kunde skriva om någon annans perspektiv på ett mycket bättre sätt. Men jag är alla för dålig på språket liksom. Skriver du direkt eller skriver du med metaforer? Eller? Ja, mycket metaforer. Mycket metaforer. Försöker jag med i alla fall. Ja. Hur går din liksom inspelningsprocess till? Ja, det diffar. Men ofta ser jag in mig i någon studio hos någon duktig producent. Ja, så producenten är... Får han vara med och tycka? Och, absolut. Ja, det är liksom... Och det kan ju vara känsligt annars. Det är liksom ens bebis och sen kommer någon annan in och flyttar runt grejerna och sådär. Ja, men det... Jag försöker... Första skivan var nog inte så jätterolig att jobba med. Nej. Då var det så här vision. Det ska vara så här. Ja. Inget snack liksom. Och kanske andra också, jag vet inte. Men sen så lär man sig i samarbetet som föder det, tycker jag. Ja. Idag. Söker du något speciellt sound? Eller ska det låta på något speciellt sätt? Liksom? Eller är det något liksom du letar efter eller vill få fram i... Jag gillar lite grusiga grejer. Grusigt, kornigt. Ja, precis. Lite corny och lite skitigt liksom. Det så låta som en... Du sitter i en studio någonstans i Nevada-öknen eller någonting kanske. Eller? Det är lätt gött. Typ, ja. Lite sandstorm utanför. Vilka musiker eller vilken musik inspireras du av? Mycket olika... kan vara allt från vänner till... Jag har några favoritgubbar liksom. Ja. Eller Neil Young och Dylan. Och... Ja. Sen gillar jag mycket modern musik också. Typ War on Drugs. Eller, De har jag hört också. Faktiskt. Ja. Bra pumpigt liksom. Ja. En sån där låt önskar jag att jag kunde skriva. Så kan det vara. Liksom. Det kan ju föda en idé också. Neil Young har ju varit oerhört produktiv. Ja. Han har gjort enormt många skivor. Ja. Yeah.
Sen kommer den här frågan och handlar Wintergirl om din flickvän Åsa. Ja, det får man ge till henne då. Jag blev väldigt glad när jag hörde den faktiskt. För jag vet vem Åsa är också. Så att jag tyckte det liksom är... Det är en oerhörd kärleksgest att skriva en låt till sin flickvän. Jag får tillägga att jag skrev den inte nu. Nej. Men jag spelade in den nu och den blev till henne. Ja. Som en tidsresa liksom. Ja. Vilka medmusiker brukar vara med när ni spelar in eller när ni spelar live? Eller liksom, är det några du vill presentera som är dina stöttepelare eller dina... Är det hired guns eller är det liksom är de med i processen? Själva skriva processen är oftast jag själv. Mm. Men jag har till exempel Marcus Helmner. Han har ställt upp och varit med mig och orkat med mig att spela i många år. Och jag går way back liksom. Vi satt med våra gurer i Lerdal och bara skulle köra någon Maiden-låt eller vad som helst liksom. Mm. Så det är en sjukt bra, inte competition men bollning liksom. Han håller på med klassiskt mycket och det är ett schysst perspektiv man får liksom. Ja. Sen Lovisa. Ja. Hon har varit med och sjungit på senaste EP:n som kommer snart. Ja. Det är också klockrent liksom. Kan ju rinna en sån röst till skivan liksom. Ja. Sen är Stefan Jonsson med och spelat Bengan. Andersson har varit med och spelat på trummor när jag har spelat in där. Så jag har tagit liksom de jag har spelat in och så blivit sessionsmusikerna. Ja. Lite så. Men har du något, liksom, någonting som du planerar nu inför framtiden? Spelar in, skriver låtar eller liksom? Tänker du musiken? Ja, musiken, ja. Ja, släppa någon EP framöver. Ja. Det blir... Det har blivit lite mindre nu, men så 3 låtar kommer ut en EP på. Nästa frågor här, det är 5 snabba frågor till dig här. Okej. Okay. Du har 2 alternativ att välja mellan då. Yes. Så jag säger country eller blues. Det är nog country just nu. Håkan eller Winnerbäck. Den är fan svår. Winnerbäck skriver bättre än Håkan. Jag har inte sett han live, men jag har hört att han svarar som en präst liksom. Så folk snackar om att jag tar några vinterdäck alltså. Ja, vinterdäck. Tymer IF eller Lerdala IF? Oh, lätt Lerdala. Akustiskt eller elektriskt? Depends. Acke tar vi. Jag spelar bara acke. Öl eller vin? Öl. Öl, ja. Ja, vi får tacka dig då. Och tack så jättemycket. Du ska inta gitarren här om en liten stund. Yes. Så att, tack så du har, Björn. Tack så du har, Rickard. These days are like a wheel put in motion. They all flash by just like a dream. The sun may not always shine tomorrow. Still I have hope we all find faith along the way. So like the songs we sang together about love, about a heartbeat and its endeavor. 'Cause in truth the love you'll find and the hope to change your life into something. Days are like the tossing of a coin. Never know which side it will turn upon.
days are like a butterfly in the wind. And look how it circles around just to land on your windowsill. In colors burning bright, they're reflecting the light. Oh, these days are most peculiar thing to see. These days are like the rolling of a dice. Never know, was it foolish, was it wise? Much of life, I walk through the gardens and I spend my time. My hands, they are dirty, and my shoes, they are worn. The trousers I'm wearing, they passed their date long time ago. But I could not care less, so that I can reassure. As long the birds are singing, I'll be on the road. Singing, I'll be on the road. I'll on the road. Oh, I'll be on the road. Oh, my birds, as I'm coming. And I have seen the signs. I have felt the misty rain fall through the morning light. You who have heard my story, take care and so on. I'm going to the rivers where my heart belongs. I go na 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 na.
falling down on you. And it's falling down on me. It catches every winter, and it comes back every spring. I will someday be forgotten. All these efforts were in vain. The clock keeps ticking on. So please tell me now what remains. Time, why have troubles staying strong? These walls keep closing in, but I'll try to hold on, 'cause I know that time moves on. Fight me once again. Please tell me who has won. It doesn't matter anymore, 'cause we all will turn to dust. Life will get you down. It will bring you upon your knees. That's why I have come to doubt.